wie war das? Was fan? Vad är... Vad i helvete? Vad är du här? Vad får du en papegoja på axeln? Vad är du så jävla glad för? Jag älskar att vara glad. Nej, men vi är ju i en zombieapokalyps just nu. Varför är du glad? Wait, är vi en zombieapokalyps? Ja, det är klart vi är. What? Har zombies har tagit över världen? Ja! Oh my god! Oh my god, vi måste springa in i skogen. In i skogen! Ja, vad fan är du här? Jag har ju försökt leta efter dig i flera dagar. Har du det? Ja. Oh shit, vad omtänksam och sånt. Ja, det, men det är klart man är det. Här har vi någon jävla stad. Vad fan är det där för någonting? Oj. Max, vad fan är det där för någonting? Oh shit, oh shit! Vad fan? Slå ihjäl den jäveln. Så, snyggt. Och kan jag slå dig? Min arm? Nej, klart att du kan. Vi är ju vänner. Jaha, okay, just det. Vi är kompisar. Förlåt. Jag måste hila mig här nu, alltså. Ah. Och kratta. Fan, du tog min kratta. Den var min. Okej, let's go. En morot! En morot? Ja, nu vågar ingen mucka med mig. Och fick lampa. Wow. Så. Ja, men du tog mitt kid i KS. Men jäklar, vad snygg min gubbe är ändå, alltså. Ja, den är ju assnygg. Så här guldiga kläder och sånt, det är fan nice. Nej, men det här spelet heter Unturned, Max, eller hur? Ja, precis. Det är ett coolt zombiespel, kan man tycka. Ja, så det är ju inspirerat av DayZ, som jag älskar. Oh, baseball. Ja. Men det är ju, där är gratis på Steam, så om ni vill spela det så finns det och ladda ner. Och vad tänker vi, vad ska vi göra, Max? Vi ska bara lalla runt och bara ha det good times, eller? Ja, jag tänker, jag vill ha ett mål med den här, är att vi ska ha någon slags M4 eller någonting. Jaha, den här bilen är, den kan man köra. Ja, den har inte, den har tre hjul va, men vi kan, vi kan testa. Ja, men du oj, kör ju bra det gick. Vänta, jag måste starta den såklart, vänta, hur var det man... Här, vänta. Jag tror batteriet är slut. Ja, och sen saknas det ju ett hjul, ja, som sagt. Så att, ja, batteriet är slut. Men jag låste bil, det är vår bil nu. Ja, den var okej, okay, nice. En brinnande zombie. Ja, de är jobbiga, de är läskiga. Ja, jag tar dem. Ingenting är för läskigt nej, för mig. Nej, men Emil! Du kommer dö! Jag kommer aldrig dö, Max. Det går sprängas. Aj, aj, jag blöder! Aj, jag dör! Jag säger Emil, kom här, jag bandage till dig, bandage här. Bandage, fort, jag dör. Här. Då har du ett bandage. Vad ska vi se? Åh, god. Jag är 50% låg, alltså. Jag måste upgrade lite skills här nu. Ska vi se. Jag vill ha mer stammerna. Stammerna, mina. Waka, waka, den här bilen, nice. Funkar den, tror du? Ja, kanske. Den står ju mitt i vägen, bara. Ja, den har ju grejer och ting. Har den alla hjul, då? Ja. Ja, men då så. Hopp in, wow. Max! Var ska vi? Nu kör vi! Ta höger! Höger! Vart åt vänster. Lås bilen också, så du vet. Hur gör man där då? Oh god. Aj! Jag blöder! Max, jag blöder! Aj, fuck! Nej, Emil, det var inte bra. Har vi ett apotek? Bandage, tack. Jag kommer dö. Max, det kommer jätte... Ja, det kommer jättemycket zombies och grejer. Oh god, oh god, oh god, oh god. Åh nej. Jag dog. Varför är det fullt med blod här på väggarna och tak och grejer? För jag slår hjälp folk. Slog du? Max! Aj! Va? Oh, nej! Va? Vad var det där för någonting? Aj, det är snubben där borta! Han sköt dig! Spring! Okej, vi måste... Jag hörde någon äta, Max. Va? Gjorde du? Ja, det var någon som tröck i sig någonting. Här borta. Aha. Här borta. Okej, men det var ju där vi var nyss. Så... What's up, dude? Put that guy. Hello? Oh my god. You friendly? Where are you from? I'm from Sweden. Sverige. Heja, heja. Sergej Tvorta. Vad sa han för någonting? Jag vet inte vad han pratar. Jag måste sätta igång i min dusch. Hörde du vad han sa? Nej, han dödade! Jag fick han. Nej, det är inte han som dödade mig. Det var någon annan. Här kommer en annan snubbe. Nej, han dödade mig också. Okej, Max. Det där gick ju inte jättebra, va? Nej, men det där gick inte alls bra. Nya tag, nytt liv.
Det här blir bra. Det är någon där borta. Oj då. You friendly, dude? Oh! Aj! Wow! Don't do it, man. Aj! No! Ah, jag dog. Ah, okej, Max. Det räcker ju inte heller sådär jättebra. Nej, det här... Va? Nej, det gjorde ju inte. Men den här gången känner jag på mig att vi kommer lyckas. Den här gången ska vi... Jag har hittat hjul, det gjorde jag inte alls. Jag hittat pilbåge. Nej, det är snubbe där! Jag sköt han! Va? Oh shit! Dude, drop your... Oh shit! Alltså, va? Jag känner... Folk är så jävla elaka hela tiden. Så fort de ser någon ska de skjuta en huvud, liksom. Vill du komma hit? Oh, jag fick en pistol! Yeah, of course I'm friendly! What's up, guys? What the fuck? But who are you? Who I am? Oh! Yes. Someone shooting! What? Okay. Du var så nära att få en pil i din skinka, Max. Men du, där borta ska det finnas någon labb, om jag kommer ihåg det rätt. Ja, vi drar dit och kollar om vi kan hitta några bra grejer. Okej. Okay. Ja. Här har vi ett superhemligt labb. Innan apokalypsen. Det var härifrån corona kom. Oh my god. Ja. Du säger mig att corona kunde ha gjort för det blev en zombieapokalyps. Japp. Yep. Oh my god, det är en fest. Här har vi en. Kolla på det här. Wow, en tröja. Oj, den var ju till och med sämre än den jag hade nu, tror jag. Det ligger ett vapen. Ja, men ta upp den då. Ja, är det inte ditt? Nej. Okej, Emil, vad gör vi nu då? Nu har vi vapen. Nu är vi fan armad. Jag har skin. Ser du min skin på den här, eller? Nej, ja, what the hell? Det är så här militär. Vad är det med krig, alltså? Ja, jag är ready. Så här är det, Max. Vi har blivit dödad av så många personer nu. Jag känner att det är fan dags för hem. Skitsamma vem det är. Nu ska vi hämnas för alla personer som har mobbat oss, dödat oss och liksom... Alltså. Nej, nu får det vara nog liksom. Nu är det nog alltså. Nu drar vi hit bort först. Ja. Har du en kniv eller har du en kniv? Ja, jag har en jävla machete. Ja, det är liksom där du har. Ja. Oh, det är en tank där borta. En pansarvagn? Oh my god. Den kommer antagligen vara låst. Alltså. Om inte den är låst, då är vi redan för krig för riktigt ju. Ja, men då tar vi över världen. Det gör vi typ det alltså. Ja, det gör vi. Vi dödar... Ey, Night Vision! Åh! Äntligen! Kan man se saker på natten? Wow. Åh, den... Va? Du skämtar med mig! Du skämtar med mig, Max! Okej, nu snackar vi! Nu åker vi och tar över världen! Jävlar! Nu är jag less på alla de jävla personerna, va? Nu jävlar tar vi över världen. Fan. Det här är så jävla snyggt alltså. Innan vi gör det. Okej, jag ska bygga lite, okej? Okay. Ska du bygga lite, Max? Jag ska bygga lite nu. Vänta. Jag såg att det fanns taggtråd där borta. Precis, jag tänkte att vi har en jävla tank nu alltså. Ja. Och det är tanken som räknas. Precis. Jag har inte råd med så mycket mer. Säger bara en fattig man. Kom igen nu. Visa vad du går för, Max. Okej, vänta. Stopp, stanna. Jag ska lägga på den här. Nu jävla snäcker. Ja. Kolla, livsfarlig. Alltså, nu. Vi har typ ingen bensin den här dagen. Fuck. Ja, vi... Nu kör vi. Det finns en bensinmack där ju. Ja, det gör det kanske. Ja, det gör det. Då kan vi ju tanka där. Där, jag ser en snubbe. Ja, vart? Rakt fram. Han är naken. Han är på andra sidan vägen. Ska skjuta honom. Wow. Åh, oh, jävlar! What the fuck? Det var inte en bensinmack. Nej, det var det. Dude, watch out! Fuck off, dude! Åh, oh, nej! Nej. Har du slut på soppa? Nej. Du ser vad han håller i, va? Han håller i sådär så att kan ta över tanken. Vi måste typ... Drop it! Den där tar jag gärna tillbaka. Den vill jag ha. Så. Bra där. Visa vem som bestämmer, va? Ja, fy fan. Nu är den här också slut. Den är slut på soppa. Vi kan inte bara lämna den här. Eller? Vi kan ju. Den är låst, va?
Ja, det är låst. Det okay. ser lockt. Bra, då gör vi så här. Vi drar iväg och försöker hitta en bensindunk. Så vi kan tanka en bensindunk. Pansarvagn. Ja, yes. Nu kör vi. Nu kör vi. Nej, jag har dock ingen... Alltså, jag ska upgrade min stämmer lite här på. Just det, man kan ju faktiskt upgrada saker. Okej, okay. Vad behöver man upgrada då? Jag tar bara typ exercise och cardio. Ja, det gör så samma. Den är maxad på mig nu. Här är det ju fuel, men vi har ingen bensindunk så vi kan inte ta fuelen. Nej, precis. Så det är liksom, vi får bara leta efter en sån. Vi kommer aldrig hem igen, hurra, igen, hurra, hurra, hurra. Vi kommer aldrig hem igen, hurra, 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 hurra. Jag har ju night vision, så när det blir natt, då kommer jag kunna se så här klar grönt ändå, liksom. Ja, precis. Oh, oh, shot fire, shot fire! What? Hörde du det där? Ja, jag hörde det där. Var det sköt han på dig, eller? Jag vet inte. Ja, han står på träbyggnaden där borta, ju. Ser du honom? Ja, jag ser han, jag ser han. Ja, där är en byggnad. Ja, han går där på taket. Det är två stycken, typ. Oh god, då var de där skotten mot oss. Ja, jag tänker att, ska vi kulla den här bakom oss? Springa upp på den, eller? Ja, jag springer nu, hej då. Här är någon militär... Det är en militärbas där borta, Emil. Oh god! Och där har vi en zombie som blir aggro av någonting. Det är, ja, nej, det är en människa ju. Va? Det är ju han går där borta. Ja, där ja, eller? Du skjuter han. Nej, jag vet. Ja, alltså, jag springer ner. Ja, jag med. Fan, jag har bara 6 skott kvar. Ja, jag har 45, så nu kör vi. Ja, du är i fronten då, Max. Guys, I'll suck your d***, leave me alone, please. Yo, dude, just give me your stuff and we'll go in peace. Drop it! Drop your shit, man! Så där går det när man inte lyssnar på oss, liksom. Precis! Han pickax, lite smoke grenade. Ej, han har ju fan bra kläder ju. Nästa gång skulle han bara lyssna på oss. Precis, alltså det här är på liv och död här nu alltså. Jajamän. Skålfint. Bricks? Fan ska man ha bricks till? Ej, den här snubben hade en GPS på sig så jag ser nu på kartan vart vi är och så. Va? Vi är i Paradise Point. Jag känner mig rätt klar här i den här militärbasen. Ja, jag tror vi drar härifrån oss. Vi fortsätter vårt äventyr. Kommer aldrig hem igen, hurra, hurra. Åh, oh, jävla. Kommer aldrig... Åh, oh, jävla, det är massvis med zombies här. Ja, det är jättebra. Nej, en osynlig trollkarlszombie! Trollkarlszombie. Aj! Det här, alltså det här är next level. Men de fick alltid gå bakom en, så det är liksom bara att... Vänta, nu kanske jag kan reloada magasinet. Men jag tror inte det är ammo. Tror gärna var kyrkan. Det var det ammo! Nice. Va? Va? Ja! Ja, jag hade fel då. Oh. Oj. Wow, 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 wow. Okej. Okay. This is scary shit. Hallå, jag ser någon med ficklampa här borta nu. Hallå, Emil. Hallå? Vart är han? Han är precis nu här nu. Där, jag ser honom. Han har ryggsäck och grejer. Han är fan bra. Ja. Vänta, vi låter han komma. Nej, jag distraktar den. Det är jag där, hallå. Jag har. Ja, går vi hit bort, då kommer vi till en racingbana. Och vid en racingbana känns det som att det borde finnas bensindunkar. Ja, ja, det borde det ju finnas. Vänta, vänta. Vad håller du i? Det är en sån här... Ja, det är typ en lie. Ja, precis. Något sånt, ja. Wow. Här är ju en militär station nu. Ah. Det är en pansarvagn. Den är låst. Aha. Ja, hallå, jag har ju en sån här... Du har sån, kolla, ja. Kolla, Emil, kolla här, Emil. Nu kör vi. Oh, nu snackar vi. Ja, den har 7 bränsle. Ja. Nästan. Men vi tar den. Men vänta. Vi måste loota tornet här bara. Men har vi 2 tanks. Ja, ah, den här dock redan A4 till skott. Men det är pansarvagn framför oss också. Men vad fan händer? Vad fan? Okej, vi kollar den här pansarvagnen. Ja, den är låst. Okej, ja. Okay, ah, men sväng, ska se, vänster här precis. Vad är det här? Är det här racingbanan till vänster? Ja, ah, precis. Det här är racingbanan. Då stannar vi här typ nu då. Ja, ah, lootar vi. Max. Ja.
Du måste komma hit och använda din lockpick i Grace Moise. Och det är nu kan jag säga, för det är en luftballong här som vi kan köra. Men jag har ju inte gjort, alltså jag har inte kvar den. Den används, det är en one time use. Kusser du den här eller? Oh, vad fan? Jag hade kunnat kört den här då. Oh my god. Vet, alltså, men det är frågan, ska vi verkligen gå in i den här gigantiska staden eller ska vi vända av och gå mot militärbasen? Vi tar militärbasen såklart, vi grider nu. Ja, det är klart, det är klart. Det kommer bli fighten, Max. Jag vill att du förbereder dig både mentalt och fysiskt för den här kampen. Det kommer inte bli lätt. Åh, jag har klarat av det här, Emil. Men vi är ju lite överlägsen, för det är ju mörkt och jag har night vision. Så jag ser ju som att det vore dag, liksom. Ja, det är klart. Det är sant. Det är ju megabossen! Oh my god! Det där känner man igen, alltså. Ja, det gör man ju. Oj. Jag har typ lust att dra på militärzomben, alltså. Den stora. Men du frågan, hur fan ska vi börja skit nu, Anna? Skita i huvudet, medan vi går. Medan vi går. Här kommer ju one shot oss alla. Det är liksom på den nivån. Det är så. Vänta, hur? Är jag sämst? Jag suger fan på att hoppa och sånt, tror jag. Jag ska försöka ta mig upp här på muren. Det går ju så där kan jag säga. Men det är ju inte så jävla svårt. Det var det visst, vänta. Du var ju där uppe nu, så fan kom du upp. Ja, så okej. Ja, det var ju pisslut. Nej, jag kan inte. Jo, men försök. Kom igen. Vi står här uppe. Nej, men alltså, hallå. Jag ska ta ner de här istället. Man får XP för dem. Om man får ner dem här. You ready? I'm ready when you are... Vänta, jag ska bara få komma upp här också. Okej, det är liksom... Så okej. Redo? 3, 2, 1... Låt den inte komma för nära. Oh my god! Åh nej, du ramlar med! Du ramlar med, Max! Fuck! Jag måste ladda om. Han vet inte vad han ska göra. Han dog! Vad fan? Vad så lätt? Ey, flashbangs och granater, gud. Men fan, nice. Lite granater om flashbang fick jag. Ja, precis. Okej, nice. De mittar öppna här och laddar om. Det är bra. Ja, bra taktik. Ingen vågar mucka med oss, du vet. Här har vi en heartbreaker till. Vill du ha den eller? Ja, jo tack. Vart då? Okej, men ska vi be oss in i staden och få leta upp en bensinstation för att eventuellt hitta en bensindunk så vi kan ta över världen? Jag tycker vi gör det. Nu kör vi. Ja. Kom igen nu, Max. Kom igen nu, va? Kolla på mig själv lite. Vänta, kan man... Ja, det är helt sjukt alltså. Jag ser ut... Jag dog. Max, jag dog! Det är snubben som sköt ihjäl mig. Han ligger på mina saker. Han tar mina grejer nu. Emil, kom till mig först. Okej, du får ju fan inte dö. Eller kom till mig. Jag står och kollar in mig själv i spegeln liksom. Och så blir man skjuten. Va? Jag vill att du tar det här vapnet när du kommer. Först fucking pang, va? Okej. Kom nu. Ta vapnet. Ja, vi tar han nu. Kom igen nu. Där är han. Jag dog igen. Vad? Fan, Max, hur länge har vi gått här egentligen? Ja, det är alltså fan... jag vet inte, alltså. Det går ju inte det här. Ja, där har vi en farm eller någonting. Ska vi gå dit och kolla, eller? Ja, vi lotar den här farmen. Ser du vad jag ser där nere, eller? Det är för fan ett flygplan, Max. Det är ju fan ett flygplan. What the fuck? Oh my god. Vänta, Max, är det här? Vi kan dra härifrån. Vi kan lämna den jävla ön och dra iväg till en annan ställe nu, ju. Ja, vi fan gör det, alltså. Vänta, oh my god. Oh my god, Emil! Jag hittar bensindunk! What? Du skämtar! Oh my god! Okej, tanka ner även nu, kom igen! Ja, oh my god! Ja, nu okay. Jävlar! Ja, vi drar härifrån nu, alltså. Nu drar vi alltså! Vänta, jag sitter bakom fram i planet! Ha! Fan vad gulligt! Okej! Nu drar vi! Nu drar vi, Max! Vi kör härifrån nu! Vi skiter i det här stället nu! Hej då, see you Washington! Ja, nu drar vi alltså! Var ska vi någonstans, Max? Var ska vi? Jag vet inte, vi kör höger. Ja, vi svänger höger. Ha det så bra alltså, okej? Ja, tack så fan. Ha det. Hej då. Hej då. Jag tror jag hör.
den här flygplanen på mitt jävlar.